Konflikten kring arvet kommer mycket överraskande, något som Svensk Damtidning var först att berätta om. Magdalena Ribbing avled i september i fjol efter en fallolycka i hemmet på Östermalm i Stockholm. Hon föll så olyckligt att hon senare samma dag avled på sjukhus. Sveriges folkvettsdrottning var verksam in i det sista och hennes plötsliga död kom som en chock för många. Magdalena Ribbing var under många år politisk reporter på Dagens Nyheter. Men hon blev känd för den breda massan för sin mycket populära etikettsspalt som hon hade i Dagens Nyheter och för böcker och tv-program. Hon fick ofta rycka in i tv när det gäller att kommentera just vett och etikett och blev med åren riktigt folkkär och älskad av svenska folket. Vid Nobelfestligheterna brukade hon finnas i tv och kommentera. Hon var kunnig på nästan allt, berättade vännen Alexandra Charles i P4 Extra dagen efter hennes död. Följdes av kungafamiljen. Hennes hastiga död vid 77 års ålder tog även kungafamiljen hårt. Drottning Silvia berättade för Expressen att nyheten berörde familjen djupt. Vi är alla väldigt ledsna. Vi talade mycket om henne. Hon var en fantastisk person och en riktig personlighet. Hon gav alltid så vettiga råd. Hennes man Thomas Hempel var under 30 år fram till sin pensionering verksam på Sveriges Radio, bland annat som politisk kommentator och inrikeschef. Thomas Hempel avled i maj i år, 76 år gammal. Ribbing och Hempel gifte sig 1,981,203, skrev paret ett äktenskapsförord, och 2010 undertecknade de ett testamente som reglerade det blivande arvet. Bland annat står det att makarna äger hälften var av den gemensamma bostaden på Östermalm i Stockholm. Vid bodelningen efter Magdalena Ribbing dök ett gåvobrev upp som kastade omkull det tidigare testamentet. Gav bort 25% av bostaden. Brevet, som upprättades 10 april 2013, var fram till bodelningen okänt för de anhöriga. Gåvobrevet är undertecknat av Thomas Hempel och innehållet består av 5 maskinskrivna rader där han ger sin hustru en fjärdedel av parets gemensamma bostad i gåva som kompensation för de stora ekonomiska uppoffringar hon gjort under hela vårt äktenskap. Det framgår också av Magdalena Ribbings namnteckning på handlingen att hon tagit emot gåvan. Handlingen är bevittnad av 2 personer, däribland en granne, som undertecknat med sina namn och personnummer. Senare registrerades gåvobrevet hos bostadsrättsföreningen. Magdalena Ribbing avled den 29 september 2017 och efterlämnade tillgångar.